Hej och välkomna då till kursen i projekt år 2024. Jag kommer nu gå igenom en lite mer kondenserad inspelad version av vår kursintroduktion så att vi har allting på ett ställe och fokusera själva Zoom-mötena och de andra online-mötena vi har till att inte spelas in och att vara lite mer öppna. Det är tanken bakom detta. Då kommer vi att rulla igenom lite, lite kvickt här nu då. Så varmt välkomna till den här kursen. Vi har nu kört den här kursen i ett flertal år och min uppfattning är att både jag och även studenterna som har gått den här tycker att det är en rolig och givande kurs. Och det här är en kurs som ni har en stor möjlighet att utvecklas och göra någonting som ni tycker är kul och är utmanande och får stöd och stöttning samt tid att genomföra det på vägen. Vi rullar lite framåt. Objektivs med den här är att eh, i stora drag alltså, så, eh, i stora drag tagit från våran eh, eh, kursplan eh, och eh, det här är ju inte, om vi tittar på till exempel Master Specific Architecture and Programming Language for Embedded Systems. I detta fallet så är det inte exakt ett visst programspråk. Det kan vara olika programspråk som kan användas. Förslagsvis så kommer det nog vara i största del C++ för era projekt. Men ni ska designa och utveckla ett inbyggt system då så både med eh, fulfilling functional och non-functional requirements. Så vi är inne på det här med eh, att ni måste uppfylla någon typ av krav eh, i ert eh, projekt här nu då. En del som är väldigt central i den här kursen som ni kommer att få jobba med då det är att ni måste på något sätt demonstrera real time scheduling and concurrency, alltså att ni har någon typ av realtidsdel och någonting som händer samtidigt som någonting annat. Alltså att ni har någon concurrency med det i ert projekt. Då. Lite beroende på vad ni gör så kan det vara att ibland får man lägga på ett nytt lager som kanske man tycker var onödigt från sin originalidé. Men detta är någonting som kommer att krävas. Mitt förslag till samtliga det är att ni jobbar med ett realtidsoperativsystem, Artos. ett RTOS, för då kommer ni direkt att demonstrera att ni behöver använda de här typerna av funktionerna. Vi kommer in på detaljer sen, men det är viktigt att ni designar ett system så att ni kan demonstrera att ni uppfyller detta målet. Ni kommer också behöva tänka på krav som performance, reliability, safety and security vad det gäller för compliance och certification. Så att den här delen är någonting som ni kommer lägga in som en bas i er rapport senare också. Men ni behöver konstruera och ta hänsyn till de här grejerna mot det ni har lärt er enligt tidigare kurser. Det här är kursmålen. Och vi ser de här kraven framför oss här nu, våra objectives. Men det ni kommer göra är att bygga någonting. Ni ska bygga någonting och eh, självfallet ska vi se till att uppfylla de här kraven. Eh, kursen eh, eh, innehåller ju det här, eh, det var väl en ordlig slide. Eh, vi kommer att eh, i stora drag eh, ha en eh, största del eh, fysiska träffar. Eh, och Jag ser väl att vi ska försöka fokusera så mycket som möjligt på den fysiska delen. Det betyder att alla handledningsmöten, alla träffar eh, vill jag i största utsträckning ska vara på plats eh, och inte någonting som är online. Däremot så kommer det vara en del undantag och det är för att vi har två stycken campus som läser den här kursen. Viss information som till exempel den här kursintroduktionen kommer att gå online, både som ett Zoom-möte och också ibland som en inspelning. Eh, eh, detta för att då strömlinjeforma och göra det enkelt att få ut information samma till en större grupp över två campus. Vi kommer också att eh, lägga eh, allt kursmaterial och all information vad det gäller kursen då på, eh, på vår modelsida. Eh, huvudkommunikationskanalen vill jag gärna ska vara slack, så undvik gärna e-post om möjligt. Vi kommer också ha eh, eh, något eh, inslag av eh, online-möten under kursens gång där vi har, man kan säga veckovisa stand-ups för att kunna koppla ihop våra projekt mellan olika campus och göra en uppdatering så kommer det inte vara möjligt med, med resor annat än att vi behöver helt enkelt ha de här online. Då. Så det kommer bli en mix av det. Med själva handledningen vill jag ska vara fysisk. Det kommer vara ett krav på att ni deltar. Så de tillfällena som vi har uppsatta för era projekt är inte frivilliga. Så det blir bara att göra tydligt med en gång att när man jobbar i ett projekt här nu så går det ju inte att välja att inte vara med på ett handledningsmöte eller en standup. Och detta är ju någonting som kommer att förväntas av er ute på arbetsplatsen sen också. Att ni kan inte gärna lyfta en månadslön och jobba i ett projekt och sedan välja att inte vara med på uppdateringsmöten och standups och så, så att det gäller ju även i den här kursen då om ni ska förstå varför vi gör detta så är det ju för att vi ska få lite högre tempo och en möjlighet att få insyn och också kunna eh, faktiskt göra det enklare att eh, sköta betygssättningen. Eh, och ni kommer att behöva ständigt eh, uppdatera eran projektstatus eh, i, eh, i de här grupperna. I Kalmar så eh, finns jag på plats. Jag kommer att handla hand om de flesta grupperna här i Kalmar vad det gäller själva handledningen. Men jag är också då kursansvarig och kommer att se till att vi strömlinjeformar helheten för den här kursen. Och också ansvarig för att senare skede då sätta betyg på er. I Växjö så har vi Hemant och Medi. Och de kommer att ta hand om handledning och vara med på projektpresentationer och så vidare. också. Eh, vissa moment kommer möjligtvis Hemant eller Medi också gå in och eh, stötta med. Eh, men i övrigt så kan man säga att kursen i stora drag sker på två stycken campus med lärare så nära som möjligt. Eh, och själva kursadministrationen sker över två campus, det som är eh, gemensamt. Eh, detta är en eh, projektkurs. Eh, Vi kommer att lägga så lite tid som möjligt för att ni ska få så mycket tid som möjligt för projektet. Så det är mycket fokus på just den biten. Focus on the doing. Och eh, vi kommer också eh, ha en del i den här kursen då på Academic writing. Eh, så att ni kommer jobba med LaTeX och ni kommer i, i grund, göra grunderna för det som kommer komma sen då i ex-jobbet till viss del i den här kursen. Den är designad på det sättet så att även om ni eh, helst då vill sitta och programmera, utveckla och jobba med hårdvara, eh, så kommer en, en eh, inte helt eh, eh, liten del av den här kursen också handla om hur ni skriver den här rapporten. Och vi har valt att hålla den i ett akademiskt format i den här kursen, precis just för att den ligger innan examensarbetet. Eh, så det är en tanke bakom detta. Vi kommer ha ett weekly stand-up meeting, precis som jag nämnde alldeles nyss, som kommer vara ett online-möte där ni kort ska gå igenom vad ni har gjort, vad som ska göras och vad kommer näst. Då. Det här gör alla grupperna och vi kommer ha det så kort och effektivt som möjligt, men varje vecka. Själva examinationen, det kommer vara ert projekt och rapport och examinationen kommer faktiskt utgå från också hur själva projektet har fortlöpt. Så det går inte att komma undan med att vara helt tyst och inte vara med på någonting och sedan dundra in med en projektrapport i slutet. Utan examinationen sker löpande hela tiden och det kommer vara eran handledare och era up möten och rapporten och själva projektet som en helhet. Då. Eh, ni behöver självfallet uppfylla eh, våra eh, objectives. Eh, ni ska också eh, ha en rapport som är i ett IMRaD-format. Och vet ni inte vad ett IMRaD-format är i ögonblicket så kommer vi att prata om detta nu då. Under, eh, under kursens gång. Då. Eh, det är bra om ni eh, meddelar vilken eh, nivå av betyg som ni själva har en uppfattning att ni vill ligga på. Eh, det här är en, en sån här kommunikation som är rätt viktig. Att ni, om ni själva tänker att jag vill gärna lägga mig på ett A eller B, det här är min ambition, och då är det bra om ni kommunicerar det så tidigt som möjligt med er handledare. för Då blir det ju enklare att jämka det. Det behöver inte betyda att man får det, men det blir ju enklare att helt enkelt hjälpa er att få det. Eller att justera den här ambitionsnivån till en verklighet beroende på vilket projekt eller hur det går i kursen. Då. Så det ska inte bli som en stor överraskning i slutet om vilket betygsnivå ni ligger, utan det ska ni ha en hyfsad uppfattning om. Eh, ni kommer eh, också eh, göra både en, en halvtidspresentation och en slutpresentation och eh, en videoinspelning faktiskt av ert eh, projekt. Så det kommer vara en, en del eh, av just presentationskaraktär också. Eh, utöver detta så kommer ni ha eh, möten med era handledare eh, absolut minst varje vecka men förslagsvis varje vecka. Eh, vi har valt att ha referenslitteraturen enligt eh, tidigare kurslitteratur som har varit i de tidigare kurserna ni har läst inom samma eh, område. Eh, vad det gäller en sån här kurs så är det svårt att skriva någon speciell kurslitteratur eller hitta någonting som passar alla typer av projekt. Så det kommer innefatta att ni söker väldigt mycket information eh, på nätet var duktiga med att hitta rätt källor och eh, referenser för eh, det ni gör. Men om ni vill gå in och eh, plocka upp vad det gäller just eh, kopplat till våra kursmål då med Artus och Certification och whatever så eh, ett första steg kan vara att konsultera de där böckerna som vi har haft in det tidigare. Eh, kommunikation, använd gärna vårat våran Slack-kanal som är i första hand. Och precis, undvik e-post. Det, det finns flera skäl att använda Slack i första hand och det är att vi är flera som kan se meddelandet både med studenter och andra lärare med i gänget. Och dessutom så e-post trillar rätt snabbt ner i systemet och kan ibland ta lite längre tid att svara på än vad man önskade. Men ni är välkomna förstås att skicka både DM och e-post om det nu handlar om enskilda angelägenheter och något slag. Ni hittar all annat statisk material på model. Då kommer vi till projekten. Och det som ni det krävs då det är att ni måste välja ett projekt som är från verkligheten. Vi har valt att ha det på detta sättet eftersom vi vill att de ska vara så nära ett behov som bara möjligt. Så i första hand så vill jag bara meddela det att jag vill helst inte att det kommer in några andra projekt än sådana som är grundade i ett verkligt behov, ett verkligt use case. Och det finns mängder av dessa. Så där behöver vi inte vara oroliga. Men om det nu skulle vara så att ni har ett projekt i åtanke som är ett behov som ni eh, kan identifiera, som kanske inte finns med på den här listan eller så då, så är ni förstås välkomna att lyfta in det. Men då vill vi ta en diskussion om det och det är inte eh, garanterat att det blir så. Exempelvis eh, så, ja, gärna någonting som har någon typ av sustainable eller social impact. Det är dit vi vill. Det är dit vi vill komma då. Så att någon typ av approval för detta då. Någon, någon typ av tumme upp om ni har någonting som ligger utanför de projekten som vi puttar in under detta då. Vi vill trycka på att vi har en väldigt bra lista från den här listan är faktiskt framtagen av Kalmar kommun men det är Växjö kommuner också med på den här listan även om inte deras namn står där. Men det är en lång lista med väldigt många eh, projekt som är direkt kopplade till den kommunala verksamheten. Och väldigt mycket är ju rena IoT-projekt av att mäta olika saker eller styra olika saker. Alla dessa projekten skulle jag vilja säga är i högsta grad rekommenderade projekt att jobba med eh, i den här kursen. Eh, vi använder samma lista eh, för övrigt även under den första årets projektkurs. Men i den här kursen så är det en, en helt annan ingång och eh, helt andra krav på vad det gäller för den här artefakten ni bygger. Eh, men det kan vara så att det skulle kunna vara så att ni har faktiskt jobbat med någon idé i, eh, tidigare som är kopplat till samma lista, för den har hängt med ett, ett tag nu. Eh, och då är det helt okej okay att ta vid och jobba vidare eller bygga på någonting som det är ute innan. Eh, men den här listan är väldigt bra, jag vill verkligen trycka på den. Eh, vi har också ett gäng projekt. Det kommer, vara, det kommer dyka upp fler, jag har redan sett att det delades eh, i, eh, i kanalen från Hemant bara häromdagen. Men eh, det kan vara så att det dyker upp fler, men jag har några i alla fall. Vi har ett projekt som handlar om eh, att räkna antalet bilar och om möjligt passagerare, bilar, klassifiera olika typer av fordon och detta då med en kamera. Jag bedömer att detta kommer kräva två personer för det kommer innefatta både MLVision, eh, kommunikation eh, och en mix av olika hårdvaror. Dessutom vill vi då utifrån detta få in krav som faktiskt är, eh, som gör att det är realtidskrav med detta. Så att i sånt här projekt kan det vara att man rent av designskäl för denna kursen också bygga in en, en tredje part av hårdvara eller någonting sånt med. Men det här är ett projekt där vi har eh, Mörbelånga kommun och eh, vad man säger så Ölandsprojekt. Eh, väldigt, väldigt engagerade, eh, kan bli ett väldigt kul projekt och eh, det kommer möj möjligtvis också finnas stöd för inköp av hårdvara och sådana grejer i det här projektet då. Vi har också ett annat projekt som också är kopplat direkt till ett use case. Det här är ett, ett par tidigare studenter som nu idag har ett företag som heter Aptilt AB. De byggde en Bluetooth-dongel som äter data från en våg. De är nu inne på att utveckla den här affärsidén, den här produkten som handlar om att mäta matsvinn till att också hittat en metod, en bra metod att mäta antalet tallrikar som tas ifrån i eh, skolor och sånt då. Man ofta har någon sån här fjäderbelastad tallrikshög då. Eh, så det här är en, eh, ett projekt som är mycket möjligt och då får man jobba direkt med ett företag, direkt med kommunen och direkt mot en, ett riktigt behov då. Vi har ytterligare ett annat projekt där vi också ett spännande projekt med en produkt som egentligen inte finns idag. Det finns massvis av uppkopplade, om man säger, elmätare runt om i Sverige, i Norden och även neråt Europa som har en så kallad HAN p 1 port Det är en liten RJ12 eller RJ45-port som sitter på elmätaren som är ett konsumentgränssnitt där man kan hämta ut den här datan som elmätaren skickar till elbolaget. Idag finns det en uppsjö av olika produkter, som Tibberpuls till exempel, som har en sån här wifi-dongel och Ion och andra energileverantörer. Och en del andra som säljer motsvarande såna wifi-donglar som man kan koppla in. Det går att nämligen att plocka även en liten bit av eh, eh, ungefär 180 mA eller 150 mA ström ifrån den här också. De här går på, eh, på wifi. Eh, så gott som alla de här produkterna. Det finns också open source-projekt inom detta och man håller på med home assistant och sånt då. Eh, Det jag är intresserad av är att bygga en lorawan kompatibel sån här dongel. Eh, det finns ett företag som, som gör det och eh, köpte priset sån här och jag skulle vilja att det blev ett open source-projekt med hårdvara och LoRaWAN eh, och möjligtvis då en ESP32. Eh, det här är, är ett projekt som jag tror kommer kunna skapa stor nytta och stort, mycket intressant som är en del av vad vi gör här i IoT-labbet. Jag har ett fjärde projekt som också är väldigt, väldigt hands-on, väldigt mycket här och nu och kan vara ett väldigt, väldigt spännande projekt och det är att vi har eh, kontakt nu med ett företag som heter Radic Air AB. Det är ett göteborgs en liten startup, som bygger en decentraliserad ventilationsutrustning. Det är alltså en liten värmeväxlare som kopplas in i en vägg i ett befintligt liten villa eh, som har en fläkt som både in och ut samtidigt. Short story här är att de här kommer genomföra eh, nu tester på ett, en handfull olika villor med den här fläkten. Eh, och de här fläktarna är idag uppkopplade med en liten enklare typ av Arduino. Nästa steg för dem nu är att få dessa uppkopplade så de går att styra över internet. Och eh, eh, det handlar om att också få in firmware updates så att man kan skicka ny programvara till dem över internet. Eh, Tanken med den här plattformen som de ska använda kommer vara Toit och Artemis, så det kommer bli en viss del med Fleet Management och eh, Remote Updates. Och en eh, realtidsdelen där handlar ju om att de här fläktarna och sensorerna här kommer behöva jobba samtidigt som även kommunikation och även möjligtvis ett user Interface för en användare sker då. Det är ett jättespännande projekt. Eh, liksom alla, tre, alla fyra de här projekten eh, tycker jag är spännande. och Jag berättar bara om dem jag har på mitt bord. De här alla är på mitt bord. Det kommer också, som jag sa, dyka upp eh, fler, är helt övertygade om. Jag såg att det var en hel del eh, robotarmprojekt och så. Eh. Tidigare år så har jag lagt upp ett gäng eh, på våran modelsida, både i, på, från den här kursen. Ni kan också som mest som inspiration gå in och titta på vår sommarkurs som har gått under många, många år. Ja, fyra år, så många är de inte, men ett gäng år eh, där det finns väldigt många spännande projekt eh, där det finns använda som inspiration helt enkelt. Eh. Och det här kursen handlar väldigt mycket om att eh, ta det som en möjlighet att eh, utforska era egna intressen. Är det något speciellt område som ni vill fördjupa er inom så är det This is the place to do it. Eh, är det någonting ni vill jobba med, lösa, ja, verkligen nu det handlar om. Eh, det går också att tänka att det här är en del i någonting som blir större. Eh, vi har åtminstone vid ett exempel under tidigare år haft ett examensarbete som har tagit vid från projektet som har skett i den här kursen. Att man bygger grundplattan, fortsätter detta till ett examensarbete. Framförallt då om man nu jobbar med en behovsägare som kommunen eller eh, någon av de här företagen eller projekten så är det inte helt omöjligt att detta kan då växa vidare och bli någonting som man i stort sett lägger hela vårterminen på här nu då, där det går in i varandra. Eh, och Just det här som jag vill trycka på det är att ni, det är därför som jag försöker göra det enkelt för er med behovsägare att vi försöker lägga in de här kommunerna och de här riktiga behoven. Men det handlar om att ni gör någonting som skapar ett, någonting som är bättre. Eh, och eh, just eh, se till att det, det kommer bli en ständig utveckling. Eh, ni kommer behöva eh, en, en problemlösningsattityd. Jag ser att det är felstavat där, så alltså, ni behöver inte rätta mig. Eh, och eh, ni behöver ha disciplin. Det här är, tror jag, den svåraste biten av allt. Eh, nu är ni i det tredje året. Det här är en kurs som kräver att ni tar era studier på allvar. Gör ni inte det, då kommer den här bli tuff. Och Vi har haft folk innan tidigare år som har nog varit så duktiga, alltså de teoretiskt sett och kunskapsmässigt och så, så är de duktiga, men man har tappat i disciplin, man har halkat ur, andra saker har dykt upp och det är väldigt små möjligheter att plocka igen det. Där vill jag bara säga det att en sån här kurs kräver åtminstone 20 timmar i veckan där ni jobbar själva. Och utöver det så har vi förstås våra möten, vi har våra stand-ups och handledning. Men det handlar om ert projekt, det handlar om att ni måste planera tiden. Gör ni inte detta så kommer den här kursen vara svår. Eh, vad det gäller eh, ytterligare felstavningar, eh, vad det gäller eh, själva eh, formal writing så kommer vi gå igenom detta men ni kommer också få en mall. I den här så kommer det vara eh, en, en ganska tydlig eh, väg för hur ni ska fylla i den och vi kommer prata om det också. Framförallt mycket har anledningen ske på det här då. Men det ni kommer göra är ju en form av teknisk rapport som kommer vara i ett akademiskt format. Utöver detta så kommer vi också eh, ha en del presentationer eh, också. Eh, och det som jag nämnde tidigare här med fysisk är ju då att det här är ju en, en grund till ert examensarbete i form av hur ni ska jobba med verktygen. Eh, så att det ni gör i den här kursen blir till viss del ett litet mini-examensarbete. Även om jag är lite rädd att kalla det så, för vi kommer inte gå igenom alla delar och den kommer inte bli strukturerad på riktigt samma sätt. Det är i första hand en teknisk rapport i ett akademiskt format. Men vi har designat den på det sättet att det ska vara en, en, en introduktion, en grund eh, in. Och ni, vi kommer också lägga in lite moment som förklarar de här grejerna. Och därav då just referenshanterare och eh, olika verktyg, LaTeX och så vidare. Då. Eh, jag tänkte bara nämna det här med eh, generativ AI och eh, det är ju någonting som vi knappast behöver säga är nytt längre utan det har funnits i en, eh, under en lång tid nu. Eh, och eh, eh, det är viktigt att eh, vi pratar om detta. Det här är ju ett projekt som ni gör, ni tillverkar någonting, ni gör någonting och ni bedriver ett utvecklingsarbete. Därav är det så otroligt viktigt att det faktiskt är någonting som vi kan mäta processen. Det vill säga, jag trycker på det ytterligare en gång, att inte vara med under själva möten, stand-ups, beskriva processen, beskriva vilken tid, vilka problem och vad man har gjort och vad man tänker göra. Det gör det ännu mer svårare att, vad ska man säga, bedöma det här om det sedan dimper ner någonting som bara är klart i slutändan. Det blir det ju en stor risk att man tänker att man har tagit en stor hjälp av någonting. Det jag vill komma till här är att ni själva måste driva projektet. Ni kommer att kunna ta hjälp av generativ AI. och Jag skulle tycka att det är till och med en bra idé att ni använder detta. Och då handlar det om att lyfta det till nästa nivå. Så att använda det som en problemlösare och att diskutera problemen och så vidare och så vidare. Fantastiskt verktyg. Så försök att använda dessa på rätt sätt. Det är inte något förbjud på något sätt att använda generativ AI. Men var öppna med hur ni använder det. Dela hur ni använder det både med mig och med era peers. Och på den vägen så, så kommer vi kunna få detta till någonting riktigt, riktigt bra. Det som kan bli riktigt, riktigt dåligt är att om man använder AI utan att tänka efter, det blir, kan ibland bli riktigt, riktigt pannkaka av det. Eh, och det handlar ju om att ni ska bygga någonting och det handlar i slutändan om att ni ska kunna göra någonting som ni är stolta över. Eh, så se till att eh, citera rätt, eh, har ni använt no någonting från något annat, så var öppna med och eh, förstå och diskutera de här sakerna. Med det sagt då så är ChatGPT eh, och med fler modeller ett fantastiskt verktyg i, eh, i ett sånt här projekt. Både vad det gäller själva skrivardelen, det akademiska skrivandet, man kan ha en fantastisk hjälp till att bolla idéer och bolla skrivandet och, och så. Men också felsökning, sätta upp krav, bygga saker och hela tiden ha med det som en, som en del i, i er egen tankeprocess och så. För att snabba upp och få ytterligare stöd. Och då tycker jag absolut att vi ska använda det. Och eh, vi kommer ha ett eh, project standup, eh, det kommer vara online, det kommer vara planerat till varje eh, tisdag. Eh, kort standup, varje projekt presenterar. Eh, eh, detaljer kommer sen i och för sig, men det kommer vara en väldigt kort komprimerad, hålla tempot uppe eh, och för att också vi ska kunna få en samstämmighet mellan våra olika grupper, mellan campus. Eh, och plan, vad har gjorts? Vad ska göras? Förslag här nu är eh, två korta, möjligtvis tre eh, slides som man visar vid varje tillfälle. Alternativt ett, eh, ett kanbanboard eh, eller ett visandet av ett eh, GitHub repository motsvarande. Och frågor. Eh, varje vecka eller absolut minst by weekly, alltså varannan vecka, så ska ni ha ett möte där ni med er handledare. Handledare kommer vara beroende på vilket campus ni tillhör, eller återigen, det kan bli eh, skillnader, men det kommer ni veta. Eh, och, men rekommenderat varje vecka. De här handledningsmötena, eh, det ligger planerat i schemat men det behöver inte alls betyda att den tiden ligger på utan det kan vara vilken tid man än kommer överens om. Men vi har lagt ut en tid i schemat för förenkling av planering. Eh, nästa vecka redan, då ska ni ha in en proposal of project plan. Eh, och eh, då vill vi precis att ni har en grade ambition, en projektplan, cirka två sidor med motivering, bakgrund, eh, milestones deadlines, hardware, budget. Ni kommer behöva skaffa hårdvara och ha en plan för detta. Eh, vi har eh, i mitten av kursen, ungefär i mitten av kursen, en midterm evaluation week. Då kommer vi alltså ha en presentation där ni presenterar för alla och det kommer använda en av de här fasta tillfällena som vi redan har för våra standup. Men den kommer bli lite längre den, den tiden. Och eh, final presentations sista veckan eh, där eh, vi helt enkelt presenterar eh, projektet för varandra. Eh, sista inlämningen kommer vara i slutet av sista veckan. Eh, och om det inte blivit fel på datumen så bör det bli den 22 mars. Eh, det var eh, ett kondenserat format av eh, vår eh, kursintroduktion. Det kommer vara eh, mycket eh, frågor som vi kan ta eh, online när vi syns på Zoom och även via Slack, men jag hoppas att jag har lyckats täcka den stora helheten av kursen i den här korta inspelningen. Tack.